4 kanske eller dag 3 som vi repar. Vi har egentligen bara ett rep kvar innan det ska vara, eller där vi liksom ska repa alltihopa från början till slut, och det är bara real live tempo som man säger. Se det går. Det är fortfarande rätt mycket som känns rätt löst, men jag vill minnas att förra gången vi gjorde det här så kände jag ungefär likadant precis innan, så när vi började köra så var det skitfett. Så det kommer nog bli väldigt bra. Tjur bra, vi är här, vi håller på att köra igenom. It's feeling good bro. Gotta do it. DJ Tar in the house also. Glenn. And DJ Sleep. Tillbaka till det fälle. Kära fälle. Ofta kallas jävelen smek. Alla tänker på sig själva. Östlig och smek. I en värld full av fanskap och falsk gräns. Saker blir på riktigt. Hans mening. Jag är taggad. Dags för lite good shit. Dags för lite good shit. Dags. Dags för lite good shit. Dags för lite good shit. Utstånd i stacken och jag gjorde det bra. Vem är jag? Hur betraktar du mig? Men frågorna jag ställer säger mer om mig. Det är min osäkerhet, du kan kalla det ångest. Hela kroppen den skakar, så snälla håll om mig. Det flygs problem, men det är en vardag vi ser. Mycket vill ha med dig så vi bygger problemen så.